Hej, Maria Malmberg Wallin heter jag. Och varmt välkomna tillbaka till den här lilla filmserien om Bror Hjort och Harry Martinsson. Jag har tidigare pratat om gemensamma nämnare mellan det som kallas för proletärförfattare och som inom konstriktningen kallas för primitivism. Men när man tittar på kopplingen mellan Bror Hjort och Harry Martinsson så är det både högt och lågt som förenar dem. En sån sak är till exempel hunden Bolle, eller Boy som han först döptes till, som är avbildad på reliefen här bakom. Inte helt säker på när Boy föds, men någon gång i början på 40-talet. Och till att börja med så har han alltså namnet Boy, men någon gång lite senare i hans liv så ändras namnet till Bolle. Och jag tror inte att det är någon tillfällighet att även Harry Martinsons luffare i Vägen till Klockrike bär samma namn. Ett annat exempel på Bror Hjort och Harry Martinsons privata relation till varandra är det faktum att många av de titlar som finns i Bror Hjorts bokhylla av Harry Martinsson har en dedikation på insidan av pärmen och ibland även en teckning som Harry Martinsson har ritat till Bror Hjort. En fråga om ideologi där de båda var överens är det faktum att de båda var motståndare till nazismen och till antisemitismen. 1943 deltar Harry Martinsson i en bok som ges ut av Bonniers förlag som heter just Mot antisemitismen. Svenska författare uttalar sig. Och jag är ganska säker på att även Bror Hjort skulle kunna skriva under på det Harry Martinsson säger där. Jag tänkte att jag skulle läsa det för er. Under de år jag var sjöman lärde jag mig genom umgänge fatta och förstå skilda folk och raser, deras särdrag och olikheter. Och med åren gick det upp för mig att det var just mängden av egenarter, variationer i kynne och livsuppfattningar som gjorde mänsklighetens tavla så rik. Genom sina skiftningar är mänskligheten ett skapande släkte, men vid brist på skiftningar dör kulturen. Den som inte kan föredraga sådana skiftningar visar därmed bara att han hatar själva livet och dess skapelses mångfaldighet, av vilka kulturerna och dess olikheter i sin tur är återspeglingar. Rashat är på en och samma gång kulturhat och livshat. Rashat är en sjukdom, och var och en som medvetet sprider sjukdom, vidskapelse och vanföreställningar är en brottsling. Även kärleken till naturen är någonting som de båda männen har gemensamt. Harry Martinsson skriver naturlyrik och Bror Hjort lyfter gärna fram inspiration ifrån den upplevelse som han hade av den svenska skogen och naturen som ung. När han får en tavla av Harry Martinsson som har titeln Huldran i fabriksskogen så är det nog inte någon slump, utan det här är ju ett motiv som Bror Hjort också sen återvänder till, nämligen huldran. Och i tavlan av Harry Martinsson så kan ni se huldran stå och liksom gömma sig lite grann bakom en skorsten. Hon är berövad sin skog där hon hör hemma, och istället för djur och natur runt omkring henne så har vi skorstenarna och dess bolmande rök. Men också människor som är på väg i långa led ut från fabrikens öppningar. Det här för också tankarna till nazismen, tycker jag. Man kan också lägga märke till att älven till vänster i bilden har ett vattenkraftverk. Så att inte bara skogen är tämjd av människan utan även vattnet. I Bror Hjorts konst är ju folkkonsten, folkmusiken och folktron centrala motiv. Och huldran dyker ju upp även i den stora skulpturen Näckens polska som Bror Hjort gör under 50- och 60-talet. Det finns ytterligare en tydlig koppling mellan Bror Hjort och Harry Martinsson. 1961 så målar Bror Hjort nämligen ett porträtt föreställande Harry Martinsson. Och 3 år senare så gör han samma motiv fast en relief som nu finns i Bonniers porträttsamling. Porträttet föreställer en lite fårad Harry Martinsson. Han står och håller i en blomma i famnen. Blomman håller han ömt som om det vore ett litet barn, nästan som att han omfamnar blomman. Om man tittar på blommans form, på bladen och på skälken på blomman, så kan man också tänka sig att det nästan ser ut lite grann som strängarna på en lyra.
Och lyran, skaldens symbol, är någonting som Brohjort tidigare har använt när han har porträtterat Gustav Fröding. I fallet med Harry Martinson så får lyran passande nog vara just en del av naturen. Och naturlyriken är också det som Brohjort tagit fasta på i när han bestämt bakgrunden till motivet. Därför att i den här tavlan så finns inspiration från en dikt ur diktsamlingen Nomad. När man tittar i Brohjorts exemplar av Nomad och bläddrar fram till just precis den här dikten så kan man konstatera att här har Brohjort arbetat och studerat dikten. Man kan se små fingeravtryck på sidorna som är lite grann färgade. Man kan verkligen se och känna hur Brohjort har varit och bläddrat med lite kladdiga fingrar när han har arbetat med det här motivet. Lägg också märke till att diktens slutstrof finns med som en del av tavlan. Giv doft i blomma. Och i reliefen så har också Brohjort ristat in hela dikten i ramen. Avslutningsvis så vill jag läsa dikten som inspirerat Brohjort till porträttet av Harry Martinson. Den låter så här. Nu lyfter vi symbolen över jorden. Och märk, symbolen är din gamla måne som stångat länge nog augustis skogar. Och nu är rund som krögan av sju krogar. Vi talar till dig på ett språk du anar. Djupt ner i kärren och högt upp i himlen. Vi vill förnya nötta stjärnevimlen och blåsa nya dofter i din blomma. Och broder, broder, vad som än må komma, om hor och eld och uppror över jorden, så minns, och broder, alltid dessa orden. Giv doft i blomma.